Multi-Phantom Creations. Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och du har alltså kollat på den underbart dåliga filmen Rymdinvasion i Lappland. Det här är en svartvit film och jag vet precis vad en del av er tänker. Åh nej, inte en svartvit film, fan vad tråkigt! Men precis som jag sa i min recension av Vaxdockan så måste inte en films ålder eller brist på färg göra den sämre. Rymdinvasion i Lappland är dock till skillnad från Vaxdockan riktigt jävla jobbig att titta på. Den är långtråkig och har inte mycket att erbjuda än sig så dåligt att det blir bra väg. Rymdinvasion i Lappland är en svensk-amerikansk produktion från 1959 som är inspelad i Sverige. Inspelningarna var katastrofala och kantades av ekonomiska problem då den ena samproducenten Gustav Unger inte visste någonting om hur man hanterade pengar. Och han fick hela ansvaret för ekonomin och distributionen av filmen. Kanske inte det bästa beslutet. En svensk film kostade i snitt 300 000 kronor att producera på den tiden. Och Rymdinvasion i Lappland kostade allt som allt 1,3 miljoner. Alltså 1 miljon mer än vad filmerna brukade kosta. Det berodde ju delvis på Gustav Ungers värdelösa hantering av pengar, men också på att samerna som skådespelade i filmen var väldigt krävande att jobba med. En av dem hade tydligen ställt sig i vägen på en av inspelningarna och krävde 500 spänn för att flytta på sig. Så det är inte så konstigt att filmen blev så jävla dyr. Filmen släpptes dessutom internationellt och blev rätt stor i Asien. Men trots att filmen var samproducerad med amerikaner så hade filmen inte premiär i USA förrän 1963. Då hade en regissör som hette Jerry Warren lagt vantarna på skiten och klippt om den till en osammanhängande röra. Han försökte göra filmen mer marknadsförbar i USA och för att göra det så lade han till bitar där skådespelaren John Carradine gjorde berättarröst till filmen. Hans berättarröst har dock knappt någonting med filmen att göra. De bara lät honom sitta och snacka fritt om vad fan han ville och det blev inte särskilt bra. John Carradine själv har sagt att Rymdinvasion i Lappland är det sämsta projektet han har jobbat på. Jerry Warren tog också bort 24 minuter från originalet för att lägga till scener han filmat själv som inte heller har någonting med originalfilmen att göra. Och den slutgiltiga förolämpningen mot originalet var att döpa om filmen till Invasion of the Animal People. En titel som har fucking noll med någonting att göra. Det kanske kan verka rätt otroligt att någon kunde köpa en film och förstöra den så här, men detta var ett ganska vanligt fenomen förr. Någon köpte in en film från ett annat land kalasbilligt och stressade på lite egenhändigt filmade scener som hade noll med originalet att göra och släppte det som en ny film. Det mest noterbara exemplet är regissören Godfrey Ho som köpte in hundratals random kung fu-filmer och klippte ihop det med skit han själv filmat. Tyvärr är det väldigt svårt att få tag i Invasion of the Animal People här i Sverige, men det går att få tag i det svenska originalet och det är den vi kommer att kolla på idag. Originalet regisserades av Virgil Vogel, som efter Rymdinvasion i Lappland bland annat regisserat avsnitt av tv-serier som Magnum P.I. och Miami Vice. Rymdinvasion i Lappland är dock långt ifrån lika awesome som Tom Selleck's mustasch och Don Johnsons alligator. Låt oss jämföra. Det här är intro till Miami Vice. Och det här är intro till Rymdinvasion i Lappland. Wow, jag har käkat sömnpiller som är mer spännande än det där. Ja, vi får väl börja glo, även om jag mycket hellre hade kollat på Miami Vice. Det första av vikt som händer i filmen är att en flygande golfboll från rymden landar i en snödriva. You can't make this shit up. Sen kommer filmens engelska titel som är helt avkuttat till höger. Terror in the Midnight Sun. Den här siluetten rapporterar om golfbolls-UFO till en snubbe som reagerar som att det här är något som händer varje dag. Jaha, du har sett ett UFO, ja. Men jag skriver upp det här. Ryktet sprids snabbt och till och med klubben för anonyma dyslektiker som skriver skrivmaskin får reda på det. Räckte inte budgeten till ett till papper så de kunde stava fucking rätt? Hur som helst, en världsledande geolog som heter Dr. Wilson har kallats in för att ta sig en titt på meteoren. Han åker taxi till The Royal Academy of Science, som bara är en random byggnad de satt en handskriven skylt på. Dr. Wilson, who are you? Dr. Wilson? Vem är du? Filmen spelades in på engelska för att nå en bredare publik. Men om vi har lärt oss någonting av Daniel Lemusars jävla skitfilmer så är det alltid ett misstag att göra en svensk film på engelska. Det funkar ju när svenskarna pratar med Dr. Wilson som är amerikan, men när de insisterar på att till och med svenskarna ska prata engelska med varandra, då blir det bara löjligt. Särskilt eftersom att de knappt kan engelska. Dr. Wilson ska samarbeta med den unga geologen Erik Engström som är lite av en ladies man. Han är så het att tjejerna blir höga av hans närvaro. Det ser för fan ut som att de precis freebasat heroin. Så fort Erik kommer in börjar de prata om sånt geologer brukar prata om. The skid marks? Yes, a most exciting phenomenon. Jo, jag har också länge funderat på att utbilda mig i bromsspårens ädla konst. Smutsiga kalsonger är ju ett så spännande fenomen.
Dr. Wilson och Erik tar direkt flyget till Lappland för att undersöka bromsspåren, som tydligen inte var den sorten man har efter en diarréattack, utan bromsspåren som meteoren lämnat efter sig när den landat. Who said it had to be a meteor? Subtil hint där. När de kommit fram till Lappland intervjuar de en same som sett meteoren landa. Ask him if he actually witnessed the meteor. Såg ni verkligen meteoren? He says it passed right over his village. Fyntan pratar svenska med samen som inte kan svenska och översätter samiskan till engelska när han själv inte kan samiska. Och förresten, det där kan inte vara riktigt samiska. Det där är bara en random snubbe de klätt ut till en same och bett prata rappakalja. Ingen kan samiska ändå, så bara snacka någon jävla skit. Ingen kommer att bry sig. Sen flyger geologhjältarna ut med ett flygplan för att leta efter meteorer. Fina landskapsvyer och så, men när de visar det i flera minuter blir det lite tradigt. Enligt producenten la de 55 000 spänn på att filma de här flygbilderna. Och har man betalt så mycket kan man inte låta en enda sekund gå till spillo. Även om tittaren garanterat kommer att bli uttråkad. Efter tre outhärdliga minuter med landskapsbilder hittar de meteor. There it is, doctor. Sen struntar de med den och åker hem igen och pratar inte om meteoren på en kvart. Jag skämtar inte ens, nu spenderar de istället tid på att etablera en skitlim kärlekshistoria mellan Erik och Dr. Wilsons systerdotter Diane. Erik står och dreglar över Dianes skridskoåkning, eller snarare stuntkvinnans skridskoåkning. Barbara Wilson som spelade Diane kunde knappt åka skridskor, vilket man tydligt ser i den här biten när hon stapplande tar sig fram till Dr. Wilson. Diane ska dessutom föreställa en OS-medaljör i konståkning. Jag tror inte att någon köper det. I think our young geologist has made a discovery. Jag tror jag har gjort en upptäckt också. Du är en värdelös skådespelare. För att filmen inte fått nog av fyller än visar de en scen där Diane duschar som inte har någonting med storyn att göra. Sen får vi se när Erik och Diane åker skidor i 5 minuter. Men plötsligt trillar Diane. Förlåt mig, det var fruktansvärt klumpigt av mig. Varför pratar han plötsligt asdubbad svenska? Förlåt mig, det var fruktansvärt klumpigt av mig. Den här filmen verkar inte ens kunna bestämma sig för vilket språk den ska vara på. Diane spelar sedan ett litet spratt på Erik och puttar ner honom och snor hans skidor så att han får gå hela vägen tillbaka till hotellet. Det är äkta kärlek right there. When I was a young man, it was usually the girl who had to walk home. I think Eric's taken all this pretty well. I have, haven't I? Det där skrattet var inte särskilt övertygande. Erik bjuder upp Diane för att dansa till en låt på svenska, sjungen av sångaren Brita Borg. Under hela låten översätter Erik texten från svenska till engelska i realtid. My arms wait impatiently for you come to me. Det här är som att jag skulle ha en snubbe som satt bredvid mig och översatte allting jag sa till franska. Stick, Basse. Efter ett tag avbryts danskalaset med nyheter om att några renar har blivit dödade av en mystisk varelse. Så de åker för att undersöka det. Is anyone gonna talk to me? No. Nej. Oh no, young lady. You stay right here. Du stannar här. Det är bara vi män som får leka i snön. När de väl kommer fram till de dödade renarna får vi först klass i engelska. What kind of animal could have done this? Det är för fan Harald Treutiger och Delivery på den där repliken. You can't trick me. You can't trick me! Men det är ingen lydig könsstereotyp och går på upptäcktsfärden då. Whatever creature made this has to be at least 20 feet tall. Hur fan kan du vara så säker på det? Den kanske har gigantiska fötter men en pytteliten kropp. De kommer nu på att meteoren kanske är ett rymdskepp och ska undersöka det dagen efter. En annan sak de kan undersöka är varför bommycken syns hela tiden. Grabbarna gruskar alla med, men Diane får såklart inte följa med. Oh no, not this trip. You just stay here and look pretty till we come back. Ja, men för fan, hur jävla dumt får det bli? Visst, kvinnosynen på 50-talet var ju helt åt helvete, men här gör de det övertydligt att de bara ser den som ett objekt som ska stå i bakgrunden och se söt ut. Inte ens på den tiden hade man köpt det här i en film. Varenda gång Diane försöker göra någonting säger grabbarna till henne att stå i bakgrunden och sluta tänka, bara för att 2 minuter senare berätta allt för henne ändå. Det visar bara att den som skrev det här manuset inte hade en enda kreativ idé. Han bara tog de första stereotyperna som man kom att tänka på, gav dem namn och kallade dem för karaktärer. På väg till meteoren upptäcker de att Diane följde med ändå, och de lägger på en ljudeffekt som låter som en varningssignal. Brudvarning! Brudvarning! De tar motvilligt med sig Diane på expeditionen och efter att ha gått i några minuter kommer de äntligen fram och ser meteoren. Men något är lite fel. I vissa bilder ser meteoren ut som en sten det lyser ifrån och i vissa är det ett klot med lampor. Rekvisitavdelningen måste ju vara en grupp där alla hade Alzheimers och glömde bort vilken design de valt. We're standing before some kind of craft from outer space. How can you be sure? So far, no human technology has produced anything like this. Det är ett jävla klot med lampor. Inte ens på 50-talet hade någon varit imponerad av det. Det man snarare ska vara imponerad av är att rymdvarelsen ens lyckas landa med överhuvudtaget.
I think it might be wise if we kept this from Diane till we find out just what we're facing. Varför i helvete då? De beter sig för fan som småungar. Diane får inte veta vad vi gör i meteorklubben, för hon har tjejbaciller. Men istället för att faktiskt undersöka UFO:t går de bara därifrån av ingen anledning. För annan scen är ju verkligen en fucking nödlösning för att göra filmen längre. Vid flygplanet blir en snubbe attackerad av det storfotade rendöda monstret. När knasexpeditionen kommer tillbaka till planet är monstret borta, snubben död och planet förstört. That last village between here and Rixjavi. Could you and Diane ski there before dark? Okej, nu har vi fört storyn framåt lite. Nu är det bäst ni åker skidor i 5 minuter så inte publiken har allt för roligt. Efter 5 frustrerande minuter av skidåkande åker Diane in i ett träd. Aj, mitt knä! Oh! Erik tar Diane till en stuga och tar hand om hennes vrickade knä genom att sätta på ett varmt förband. Den här typen av skada ska man behandla med is. Så det är ju helt geologiskt. Fattar ni? För han är geolog. Okej. Okay. Samtidigt går en av snubbarna från expeditionen tillbaka till meteoren för att hämta lite utrustning. Och upptäcker att det finns en alien i meteoren. Han vrider på en knapp, snubben trillar ner och sen hör man en kulspruta. Det är fan applåd på den. Mer än så fick ni inte. Vi klipper sen till några samer som är ute och går. Här tror jag att kompositören fick instruktionen. Det ska låta som att något spännande ska hända. Och så gör det inte det. Okej? Okay? Fixa det. Vi får seriöst se dem gå i över 1 minut till den här musiken. Alltså den här filmen måste slå något sorts jävla rekord i tråkighet. Jag menar, det är 20 minuter kvar av filmen och monstret har fortfarande inte synts i bild. Antagligen tänkte de att monsterdräkten var så ful att folk bara skulle köpa den en gång. Så därför sparar de den till slutet av filmen. Gör mentala hälsa redo, för här kommer det. Wow! Det här monstret ser ut som en blandning mellan Alf, Chewbacca och en jävla Goomba. Jag kommer att drömma så många hemska mardrömmar om det här monstret. Monstret skapar en lavin som gör så att Erik och Diane måste fly. Trots att Diane springer väldigt bra för att precis vrickat knät och blivit felbehandlad blir hon kidnappad av monstret som bär iväg henne. Detta förstör dock illusionen om att monstret skulle vara 6 meter högt som de försökt skapa tidigare. Monstret lämnar henne i en snödriva och backar iväg. Och detta är seriöst ljudet de spelar i bakgrunden. Så monstret är inte bara en blandning mellan Alf, Chewbacca och Goomba utan också en fucking lastbil. Diane vaknar till liv och blir trakasserad av några aliens. Åh nej, de har aningen höga pannor! Hjälp! Inte nog med att de är ungefär lika läskiga som Coneheads. De har lagt den här ljudeffekten varje gång de klipper till dem. De blir bara mindre och mindre läskiga för varje gång den spelas. Sen klipper vi till ett sameparty med charader och rökt ren. Men idyllen blir förstörd när de får nyheter om att monstret är på ingång. They have seen the creature. It invaded their campsite. Fint. De skjuter mot monstret och den reagerar som om den har fått en jävla örfil. Monstret blir förbannat och tar ut sin vrede på sameby. Det räckte som en ynka bräda för att det där planet skulle sprängas. Köpte det på Clas Ohlsons för en 10 och dränkte propellern i nitroglyceriner. Men mitt i allt tumult ser Erik på 50 meters avstånd att monstret har Diane Scarf och nu vet han var hon är. De drar ihop en samarmé och börjar jaga monstret och på natten anfaller de monstret med facklor. Bra där! Slänger enda ljuskälla på honom och missa! Hur fan är det tänkt ta hem mitt i natten nu? Dessutom håller monstret Diane i sin famn, men av någon jävla anledning sätter de försiktigt ner henne precis innan den börjar brinna. Monstret trillar ner för stupet och dagen är räddad. Let's hope for better luck when we set foot on some other world. Dina repliker är bara ordbajs, Dr. Wilson, och du är fullt medveten om det, så bara håll käft. Sen åker rymdvarelserna tillbaka till rymden igen med hjälp av att spela materialet från början av filmen baklänges, sen är skiten slut. Så det där var rymdinvasion i Lappland. Eller snarare rymdexpedition i Lappland, för det var ju inget som blev invaderat. Den här filmen är riktigt jävla tråkig. Den är bara 1 timme och 10 minuter lång, men det känns som att den var i 3 timmar. Det visar så jävla mycket skidåkande i den här filmen, att om någon som inte kunde åka skidor skulle se den, skulle de veta exakt hur man gör i slutet av filmen.
Filmens höjdpunkt, det vill säga monstret, är en enorm besvikelse som får alldeles för lite screentime. Istället lägger de tid på dålig kvinnosyn, kass engelska och en kärlekshistoria utan någon som helst kemi. Den här filmen är en ganska typisk pulp sci-fi film. Det var en genre som var ganska stor mellan 30- och 50-talet och de här filmerna hade ofta extremt tunna manus, låg budget och enklast möjliga rekvisita. Karaktärerna i pulpfilmer hade ofta väldigt få personlighetsdrag och det är Rymdinvasion i Lappland ett perfekt exempel på. Alla karaktärer är bara vandrande stereotyper med högst ett karaktärsdrag var. Det märks alla tydligast på Diane, som alla andra behandlar som hon är ett jävla barn som kommer att gå sönder om hon överhuvudtaget får veta att det finns rymdvarelser. Att hon är OS-medaljör i konståkning är också helt jävla oviktigt för storyn, men hade hon inte varit det, hade listan över hennes särdrag varit helt tom. Nu för tiden är det lätt att avfärda de extremt tunna och stereotypa karaktärerna i filmen som typiskt 50-tal, men egentligen var det lite mer nyanserat. Redan då sågs den här typen av filmer som grova förenklingar och pulpgenrerna var något som många såg ner på. Allt det här ursäktar inte att filmen suger röv på alla plan, men det kan vara intressant att veta att många tyckte samma sak redan då. Den här filmen är en jävla snarkinducerande skräpfest, men det finns en martini-skylt i bakgrunden här, så filmen får 10 av 10. Så det är ju helt geologiskt. Fattar ni? För han är geolog. Okej. Shame. For shame. Shame. Shame on you.